Så går Minus och Martin efter mjölken. Jag tänker verkligen på hämta någon mjölk eller lägga ut några ner. Jag bestämmer väl själv vad jag vill göra. Du Minus, du och jag har inte sett på hela dagen, så kom så går vi. Varför ska kvinnor alltid bestämma? Jag beslutar att vi gör som Karin bestämmer. Då har vi inte förlorat vår värdighet och det är huvudsaken. Tänk så mycket tid vi hade vunnit och pappa hade kommit på den idén med samma. Ska du gå in och ta på oss eller lägga ut nätet med samma? Vad tycker du? Vad tycker du? Är det inte lite kallt? Min badkappa är tonnare än din. Ja, men du fryser så. Fryser jag? Inte det minsta. Fryser du? Jag? Det var du som tyckte det var kallt. Fast det blåser lite tycker jag. Vi härdar oss. Viriliteten är viktigare än hälsan, inte sant? Kan Hemingway så kan vi. Framåt, Mark. Ja. Tror du? Nej, inte ikväll. Ja, men titta på molnbanken där borta. Är du rädd för åska? Ja, en förbannad, alldeles oregelig åskräck. Jaså. Nu när det är Schweiz när det rullar mellan Alperna, fy fan. Annars så trivdes du. Jag längtar hem. Men jag lovat mig själv att inte resa förrän romanen var färdig. Nu är den färdig. Ja, tack. Tämligen. Magsåret har skött sig. Så där. Du får skriva ut något, Obbe. Jag har ont av klimatbyt. Vi kan åka in till apoteket imorgon om du vill. Jag har ändå en del ärenden. Jag undrar om du fick mitt sista brev. Jag sände det i måndags. Då var jag i Basel hos Wallsteins, du vet. De hälsar så mycket. I så fall har du inte fått brevet. Sen flög jag direkt i onsdag. Nej, i så fall fick du det inte. Jaha. Var det riktigt? Men det var om Karin. Karin, ja. Jag vet inte, men jag tyckte att jag borde skriva. Trots att det kanske kunde störa dig i ditt diktande. Jaha. Shh. Va? Det var göken. Hörde du inte? Nej. Ja, men nu måste du höra. Var då? Där. Hör du när tvättade du öronen sist egentligen? Nej, och blir det du som hör för mycket. Ja, vet du, det är konstigt. Men efter sjukdomen så har jag fått så känslig hörsel. Det kanske är elchocken. Jag vet inte. Hur tyckte du pappa såg ut igår när han kom från Schweiz? Hur då såg ut? Jag tyckte han var alldeles grå. Var väl trött efter resan? Ja, han var väl det. Men han ser inte särskilt glad ut. Vet du om Marianne kommer hit i sommar? Jag tror det är slut. Martin mumlar någonting i den vägen. Stackars pappa, då är han ensam med hon. Jag tyckte aldrig om Marianne. Hon gjorde sig så fin och märkvärdig. Och lilla pappa blev så enkel. Och så rynkade hon på näsan åt hans böcker. Pappa måste lyckas med den här boken. Han måste få bra kritik. Men alla människor läser ju hans romaner. Det är inte det som är viktigt. Han struntar i sina försäljningsframgångar. Han vill vara diktare, förstår du? Oh. Fina råd. Oh. Och det är så lång, förstås. Och så allvarlig. Han vill vara diktare, förstår du? Mm. Se inte så förorättad ut. Jag älskar dig, lilla Minus. Mm. Det är hemskt så långt du har blivit. Fjollig. 17 år och nästan 3 meter. Var är du, din flicka, någonstans då? Vem fan tror du vill vara med mig? Nu ska du inte vara sur för jag skrattar.
Edgar är den enda psykiatriker som jag litar på. Han har haft hand om en hela tiden. Nå? När Karin kom hem från sjukhuset nu för en månad sedan så hade han och jag ett mycket ingående samtal. Han kunde inte lova någon varaktig förbättring. Och nu? Tyckte det var ovanligt bra. Hon sov lite oroligt på nätterna. Hennes hörsel har blivit så känslig. Annars är det ingenting. Men vad vet hon? Hon vet egentligen hela sanningen om sin sjukdom. Bara inte att den är relativt obotlig. Du säger relativt. Edgar har haft fall som har gått till fullständig bättring. Så hopp finns det alltid. Hur har ni det? Dagarna går sin gilla gång. Jag har haft mina poliklinikföreläsningar hela våren. Tenterat en helsikes massa studenter. Jag har förstått att jag älskar henne. Och att jag är ohjälpligt förenad med henne. Vad som än händer. Jag har blivit hennes fasta punkt i tillvaron. Kanske hennes enda trygghet. Jag förstår. Ska vi lägga ut nätet? Ja, jag tänkte just det. För mig. Håll dig borta från mig. Och bli och krama och kyssa mig som du alltid gör. Du ligger inte och solar dig halvnaken. Jag mår illa när jag ser dig. Linus då? Du begriper mycket väl vad jag menar. Kvinnor är för jävliga. De luktar av rörelser och magar som de putar med. De kammar sig i håret och pratar. Man blir som en flott kanin inuti av allt gjort. Din stackare. Ja visst, ja. Tack ska du ha. Medlidande, det kan jag bestå med mig själv så mycket jag behöver. Lilla gubben, vad är det med dig? Jag har aldrig sett dig så här. Berätta inte för Martin eller pappa, är du hygglig? Nu är du verkligt dum. Tänk mig en enda gång kunde tala med pappa. Han är så instängd i sitt. Han också. Nu går vi hem. Jag har spilt ut mjölk också. Slarver. Nedrans. Det är det värsta jag vet, att göra mig illa i fingertopparna. Sätt på ett plåster. Hej. Hej. Hey. Vad gör ni? Martin, ska du se fingret? Va? Får jag se? Jag ska bara ställa ner mjölken i källaren. Men det ser djupt ut. Ska vi inte sätta på ett plåster? Det var ett sabla liv om mitt finger. Är det inte snyggt med lyktor och supé under månens skära? Pappa, du är en mästare i att laga mat. Ja, doftar högst remarkabelt. Käll minus. Pappa, varför skriver du inte en kokbok istället för romaner? Jaha! Hörrni, placeringen. Karin där och du där. Jo, det tycker jag. Karin där och minus så. Och så du här och jag här. Sådär. Sådär. Så. Om ni visste vad jag har längtat efter den här stunden. Varför det? Jag längtade hem varje minut. Efter oss? Ja. Till och med efter dig. Stannar du nu? I varje fall den här morgonen. Va? Ska du resa nu igen? Ja, det borde jag väl ha berättat. Jag ska ut som reseledare till Jugoslavien. Det blir en... Reseledare, varför det? Mycket smickrande anbud. Det är en sån här kulturdelegation, förstår du. Jag kan landet, så varför inte? Ja, då David. Skål då. Välkommen hem i alla fall. Tack ska du ha. Hej. Skål, Karin. Skål, pappa. Hej, Laminas. Hej. Hej. Blir det med din bok då? Den blir färdig innan dess. Jag har talat med förlaget. Jag lämnar in hela manuset till nästa vecka. Blir du borta länge? Ja, jag vet inte så noga. Stannar kanske slaget av Dubrovnik som de andra rest hem.
Jag känner mig som en förbrytare någon anledning. Lova att du skulle stanna hemma efter Schweiz. Gjorde du inte det? Nej, ett dunkelt minne av att vi talade om saken. Att jag lovade, det vet jag. Jo, du lovade, pappa. Så tråkigt. Ja, det var tråkigt. Nej, vi skulle ju ha trevligt ikväll och så börjar vi snart gråta allihopa. Jag har ju presenten med mig från Schweiz, dotter. Vänta, ska ni se. Jag ser. Karin. Mm. Och Martin. Tack ska du ha. Det var väl ändå tokigt att du skulle... Minus. Får vi öppna detsamma? Ja, just det. Förlåt mig, jag ska gå och hämta min tobak. De här kommer jag inte få på tummen en gång. Precis en sån som jag har. Kan ge mig 17 på att pappa kom på det här med presenten när han redan var i Stockholm. Ja, det var snällt i alla fall. Tack snälla, pappa, för de sköta handskarna. Vi har faktiskt en överraskning för dig också. Ja, så måste... vänligt. Vi bindar för dina ögon och tar dem. Du får inte titta förrän vi ser till. Om jag skjuter här så kan ni sticka och göra jobbet. Nu ser jag inte ett gjort det här. Nej, det är inget farligt alls. Jag har ett litet ögonblick. Jag har ett snott exempel att jag ska få ramla i kolla här. Det är som att gå på moln, förstår du? Ja. Vem har hittat på det här? Det har minus gjort. Vad minus gjort? Jag har det. Nu ska du få se. Det här är nästan som Shakespeare. Är ni färdiga? Vår pjäs kallas Det konstnärliga spökeriet, eller Illusionernas gravvalv. Spelet kan börja. Klockan har slagit 12 i den heliga Teresas kapell. Här får jag möta henne, mitt hjärtas utvalda. Här vid detta gravvalv som andas dödens dofter. Någon rörde sig där inne. Kanske är det hon. Jag gömmer mig för att inte skrämma henne. Jag är Kastiliens prinsessa, död i barnsäng i sitt 13:e år. Min make som var min jämnårige lekkamrat och älskade herre har vänt sitt sinne mot andra kvinnor. Prinsessa, jag älskar dig. Men vem är du egentligen? Du förstår väl att jag inte kan tala med vem som helst fastän jag är död. Var inte rädd, sköna dam. Jag är kung i mitt eget rike som visserligen inte är stort men mycket fattigt. Jag är konstnär. Konstnär? Ja visst, prinsessa. Jag är konstnär av renaste ras. En diktare utan dikter. En målare utan tavlor. Musiker. En musiker utan toner. Jag fraktar det färdiga konstverket, det banala resultatet av simpla ansträngningar. Mitt liv är mitt verk. Och det är helgat åt min kärlek till dig, prinsessa. Det låter vackert, men otroligt. Jag ber dig sätta mig på prov. Hör noga. Jag lämnar dig om några ögonblick. När klockan i klostret slår tvenne slag,
stiger du in i gravvalvet och släcker de tre ljusen som flämtar där inne. I samma ögonblick kommer porten att stängas för alltid och du följer mig i döden. Det är ett lätt offer, prinsessa. Det var väl livet för en verklig konstnär. Så fulländar du ditt konstverk och kröner din kärlek. Så adlar du ditt liv och visar de klentrogna människorna vad en sann konstnär förmår. Farväl, min vän. Svik mig inte. Jag står inför fullkomningens yttersta ögonblick och jag darrar av upphetsning. Glömskan ska äga mig. Och endast döden ska mig älska. Nåväl, jag går. Ingenting kan hejda mig. Jag väntar. Med alla jävlar, vad är det jag tänker göra? Offra livet? För vad? För evigheten? För det fulländade konstverket? För kärleken? Har jag blivit galen? Jag väntar. Vem ser mitt offer? Jo, döden. Och vem mäter min kärleks storhet? Jo, ett spöke. Och vem tackar mig? Jo, evigheten, ha! Jag väntar. Mina knän är som lera och jag skakar i hela kroppen. Min mag uppför sig dessutom högst opassande och jag kan inte träda in i evigheten med... Nu väntar jag inte längre. Ja, sånt är livet. Jag kunde naturligtvis skriva en dikt om mitt möte med prinsessan. Eller måla en tavla eller komponera en opera, fast slutet måste ju ändras i en mer heroisk riktning. Glömskan ska äga mig. Och endast döden ska mig älska. Det är inte dåligt. Morgonens toppar bådar gryningen. Jag går hem och lägger mig. Och så var det inget mer. Författaren! Författaren! Åh, vad bra ni var! Åh, vad fina! Tack så mycket! Och du är alldeles utmärkt för dig och lysande. Tacka Minus. Minus! Ja, men jag kom, ja! Det märkes inte alls! Det är inte alls som ställer. Så glömmer du bort att separera. Ja, men du lär vara så ljus. Det är det värsta av man förstår det för mig. Hela tiden att inte vet verkligen vad det här. Har du kunnat lära dig? Har du sett den här? Ja, Karin! Den här tog han också. Hörrni, nu hjälps låt och duka av och diska så går det fortare. Nej, jag sköter det här. Kan i alla fall inte sova på länge. Aldrig i livet, pappa lilla, nej. Jag skulle tycka om någonting att syssla med en timme eller så. Ni gör mig en tjänst med det här. Ja, i så fall ska vi inte vara omöjliga. Ja, men det var väl fint av er, hörni. Då sätter jag igång med detsamma med det här nu, förstår ni? Ja, det är bra det. Ja, får ni och lägger nu omgångar? Ja. Gör ni det, ja. Det finns varmfatten i kyrket. Jaha, det var fint. Har vi satt på det förväg? Vad duktig du var. Oskar har gått över. Sa jag hela tiden. Nu har vi glömt stänga fönstret. Har vi mygg in i sängkammaren? Nej, lite mygg gör väl ingenting. Godnatt då, pappa. Sov så gott. Godnatt, Karin. Sov gott. Natt, allihop. Är det kravligt för dig? Ja, det går fint. Jag kan hjälpa. Ja, men det går bra. Jag tar det. Kan du hjälpa mig lite? Svarta de blir när du bökar i trädgården. Går inte bort. Tänk så snälla fingrar du har egentligen. Det är bara tummen som ser lite envis ut. Är du ledsen, Karin? Nej, inte precis. Vad tänker du på? Man är så skyddslös ibland.
Nej, jag vet inte förresten. Som barn utsatta i ödemarken den natt. Ugglorna flyger förbi och tittar på en med gula ögon. Det tassar och prasslar och susar och suckar. Alla fuktiga nosarna som nosar. Och vargarnas tänder. I så fall har vi varann, du och jag. Du ser så ängslig ut så jag vet inte. Nej, ängslig är jag verkligen inte. Du säger att det finns inga vargar, jag ser ingenting. Och någon uggla är det inte heller, jag hör inte ett ljud. Det där med vargen, det är bara inbildning. Du ska lita på mig, Karin. Du lilla Kajsa. Lilla Kajsa. Ja. Vad säger du jämt? Lilla Kajsa. Är jag så liten eller är det sjukdomen som har gjort mig till ett barn? Tycker att jag verkar besynnerlig? Tror du att jag talar sanning? Jag vet inte. Tror du inte att jag älskar dig? Det tror jag, jo. Räcker inte det? Jo, visst räcker det. Men låt det nu vara så att det inte börjar blöda igen. Klarar sig. Jag måste förresten tvätta imorgon. Kom och lägg dig, Karin. Märkte du att pappa tog Minnes lilla pjäs som en personlig förelämpning? Jaså. Han var ohyggligt sårad men försökte inte visa det. Tror du? Minnes blev ledsen förstås. Ska vi släcka? Förlåt mig om jag gjorde det ledsen. Älskade lilla barn. Förlåt mig. Käraste älskade. Käraste, käraste flickan min. Älskade hjärta, jag älskar dig. Inte kan du göra mig ledsen. Du är så snäll och jag är så elak. Godnatt. Kom emot honom, flämtande förväntan, blossande röd av den hårda vinden. Ja, herregud. Okay.
chansa lilla. Fan. Vi möttes på stranden.
vill jag, Kajsa? Är du än vaken? Klockan är väl inte mer än 4 eller så? Hej, pappa. Vad nog du ville. Har du besvärligt? Jag finrättar min bok, förstår du. Det är inte så roligt. Läs för mig. Senare, när jag fått korrekturet. Varför sover inte du då? Det var några fåglar som skrek så otäckt precis i soluppgången. De väckte mig. Sen vågade jag inte somna om igen. Vänta, ska du se. Precis som när jag var liten. Nu ska du se att du somnar. Vi möttes på stranden. Dagen var hög. Med höst i luften. Psst, pappa! Karin har just somnat. Du, Martin bad mig ta upp neten. Ska du hänga med? Jag kommer. Förra sommaren så gick jag på händerna lika bra som på fötterna. Nu har jag blivit så lång så jag har tappat styrseln. Samma sak med mig. Du menar andligen? Jag förstår. Skriver du något själv nu för tiden? Pjäser. Får man läsa? Nej, tack. Förlåt, det var inte meningen att såra dig, men jag tycker de är så dåliga än så länge. Har du skrivit mycket? Nej, i sommar har jag hittills fått ihop 13 helaftonstycken i en opera. Tyva väst. Det rinner på som bara fan. Ja. Är det inte så för dig också? Nu. Vad tyckte du om Karin som min pjäs igår kväll? Ärligt talat. Den var väl fin? Tyckte den var skit. Hennes sjukdom är hopplös. Med tillfälliga ljusningar. Jag har anat det länge. Men vissheten är lika fullt nästan outhärdlig. Till min skräck märker jag min nyfikenhet. Driften att registrera förloppet. Att koncist notera hennes gradvisa upp.
upplösning. Att utnyttja henne. Hur länge ska du sova egentligen? Martin, du ska badas upp med dig. Vad är klockan? Klockan är nu snart 10. Åh, herregud, har jag sovit så länge? Din jäkel, hon är bara 5. Ja, än sen då? Jag har redan varit uppe så hemskt länge och haft så många märkvärdiga upplevelser. Och du bara sover. Kom hit till mig. Nej, du ska stiga upp nu för vi ska ut och bada. Pappa och Minus håller redan på att ta upp nätet. Kom hit till mig. Felet med dig är att du sover för mycket. Det är därför du blir så snusförnuftig, ska jag tala om. Min kära lilla, vad är det? Ingenting just. Vad är det, Karin? Jag har något att bekänna. Ja, men ut med det då. Pappa gick ut nyss. Så började jag rota i hans lådor. Jag vet inte varför, men det var en plötslig lust bara. Ja. Och så hittade jag hans dagbok. Ja. Där stod ju ett och annat. Ja, vadå? Nej. Vad hade han skrivit? Det kan jag inte tala om. Om din sjukdom? Ja. Är det sant att den är hopplös? Men Karin, lilla... Hör på mig. Lyssna på mig nu, Karin. Se på mig. Jag ser på dig. Jag talade om för David... Att du möjligen kunde få ett återfall. Det är möjligt att han missförstod mig. Ingen människa kan påstå att din sjukdom är hopplös. På hedersord. På hedersord. Så. Det stod annat också. Ja. Det kan jag inte säga. Jag ber dig. Det är omöjligt. Karin. Du får fråga honom själv. Karin. Lilla Karin. Martin. Du måste ha tålamod med mig. Jag tror säkert att lusten kommer tillbaka en dag. Tror inte du det också? Jo, visst, det är klart. Oroar du dig för den saken? Nej, inte det minsta. Du, jag är hemskt trött, men jag tycker att vi stiger upp i alla fall och går och badar. Det är inte alls kallt. Martin? Mm. Tänk om en lugn och blommig kvinna som ger dig barn och kaffe på sängen. Som är stor och mjuk och varm och vacker. Skulle det inte vara skönt i alla fall? Det är ju det jag älskar. Jo, det är förstås, men ändå. Jag vill inte ha någon annan. Det är så lustigt med dig. Du säger alltid precis de rätta orden och gör de rätta sakerna och det blir fel ändå. Om jag gör fel så är det av kärlek, det måste du veta. Den som verkligen älskar handlar alltid rätt mot den älskade. Då älskar inte du mig. Hej då, Minus!
Hej då. Hörde du, kasta ett öga på stackars Minos så han inte somnar över latinet. Ja, jag lovar att förhöra honom på grammatiken. Hej då, flickan min. Hej. Pappa, glöm inte din konjak och så kan du väl köpa en flaska vitt vin. Precis vad jag tänkte. Hej, älskling. Hej, vi är strax tillbaka till middag, du. Mm. Vad fan skrattar åt? Nå! Du säger ingenting. Titta då om du roar dig. Tack. Vilka bilder tycker du bäst om då? Kåpa är inte som en gammal fröken. Kom och visa mig istället. Tycker du bäst om den? Varför det? För att hon är så mjuk. Mm, jag tycker också hon är rätt söt. Fast hon är lite tjock, vet jag inte. Så har hon långt hår ända ner på. Ja, hon ser inte krånglig ut. Det hjälper inte mig ett jävla dugg. Tänker du slå mig? Det var mitt fel. Förlåt mig. Lugna dig nu, Linus. Det är inget farligt. Det är ingenting att bry sig om. Du, jag var dum och nyfiken. Förlåt mig. Jag vill inte, men plötsligt är det bara hänt. Har du läst på ordentligt? Sådär. Ska jag förhöra det? Du har lust. Jag undrar om alla människor är instängda. Hur då? Du är ditt, jag är mitt. Var och en i sin kub. Alla människor. Ja, jag känner mig inte det minsta instängd. Det är väl jag som har fel då som vanligt. Ja, hör nu herre du. Constructio ad sensum, vad betyder det? Åh, nej. Det betyder att den grammatiskt riktiga konstruktionen ändras så att den passar bättre till innehållet. Har du några exempel på det då? Nobilitas rem publicam. Deserue. Deseruerant. Deseruerant. Uff, vad det är varmt. Ja, jag som har varit uppe sen 4:30. Ska vi röka en cigarett? Har du några? Ja. Tittar man riktigt länge med huvudet böjt bakåt eller åt sidan så kan det bli ganska hemskt, ska jag säga det. Hemskt? Mm. Fast lockande. Ja, det här talar jag inte med pappa eller Martin om. De förstår inte. Särskilt inte Martin som är så svag och ängslig och har nog av sitt eget. Nej. De förstår inte. De tror med samma att jag är sjuk. Tror du det också? Nej. Nej. Jag visste det. För du är starkare. Så många gånger jag tänkt tala med om det här nya. Det är som en... Lita på mig. Det är så svårt att inte få tala om det som man tänker på varje ögonblick. Jag tror inte att de andra har någonting emot om jag berättar för dig. De andra? Lugna dig nu, Minus. Du får inte jäkta mig med en massa idiotiska frågor. Antingen berättar jag så mycket jag vågar eller också får du vara slut från och med nu. Man är ju nyfiken. Ja, det kan du vara. Du, kom ska jag visa dig något. Ja.
Jag går genom väggen, förstår du. Tidigt på morgonen växer jag av att någon kallar på mig med bestämd röst. Jag stiger upp och går till det här rummet. En dag var det någon som ropade på mig precis bakom tapeten. Jag tittade in i garderoben, men där var det tomt. Men rösten fortsatte att kalla på mig, så jag tryckte mig mot väggen och den gav vika som ett lövverk. Och så var jag där inne. Du tror att jag hittar på, va? Jag kommer in i ett stort rum. Det är alldeles ljust och stilla. Människor rör sig fram och tillbaka. Och några talar till mig så att jag förstår. Det är så skönt och jag är trygg. Från somliga ansikten så kommer det som ett lysande ljus. Alla väntar på honom som ska komma. Men ingen oroar sig. Och de säger att jag ska få vara med när det sker. Varför gråter du för? Men det är ingenting. Det är ingenting farligt. Jag får ibland en sån häftig längtan, förstår du, Linus. Jag längtar efter det där ögonblicket. Då dörren ska öppnas. Och alla ansikten ska vända sig mot honom som kommer. Vem är det som kommer? Ingen har sagt något bestämt. Jag tror att det är Gud som ska uppenbara sig för oss. Att det är han som ska komma in till oss i rummet. Genom den där dörren. Minus. Mm. Jag har en sak att tala om för dig som är väldigt svår. Vadå? Jag vänder mig bort från Martin. Han står där och ropar efter mig. Men jag kan inte hjälpa honom. Det blir bara ett spel. Märker han något? Jag vet inte säkert. Jag måste ju välja mellan honom och det andra. Och jag har beslutat mig. Jag har offrat Martin. Är det verklighet det där? Jag står mitt emellan och ibland blir jag osäker. Jag vet att jag har varit sjuk. Och min sjukdom har som drömmar. Men det här är inga drömmar. Det måste vara verklighet. Det måste vara verklighet. För mig är det inte verklighet. Inte ett dugg. Karin. För mig är det inte verklighet. Jo. En gud stiger ner från berget. Han går genom den mörka skogen. Överallt rovdjuren i tystnaden och mörkret. Det måste vara verklighet. Jag drömmer ju inte. Jag talar ju sanning. Jag finns än i den ena världen och än i den andra. Jag kan inte hindra det. Ska vi gå och bada? Går jag ensam då? Jag är sömnig. Jag ska sova ett litet tag. Stäng dörren när du går. Då blir det där. Ge dig iväg! Kriving!
fan ska jag ta mig till? Nu har du läst på latinet ordentligt. Kom nu så går vi ner och fortsätter. Fast jag tror vi ska ha lite te först. Tänker du tala om det här för pappa och Martin? Vad skulle jag tala om? Du svarar ganska listigt, men mig lurar du inte. Ikväll tar du Martin avsides och säger: jag måste tala med dig om Karin. Och så berättar du alltihopa. Kan du inte tala om det själv? Du måste lova att hålla tyst. Ja, jag lovar. Men du är den enda som förstår. Om du säger det allra minsta ord till någon så har du bedragit mig. Ja, jag lovar. Jag tror du är äng. Tror du? Vad är det med dig? Hur så? Tyst, närmast fientlig. Jag vet bara inte om du lönar sig att tala med dem så. Jag ber dig. Det gäller Karin. Karin, ja. Hon har rotat i dina lådor och hittat din dagbok. Hon läste naturligtvis. Nej. Vad har du skrivit? Karin ville att jag skulle fråga dig. Jag har skrivit att hennes sjukdom är hopplös. Jag skrev också att jag kände en fruktansvärd lust att studera förloppet. Jag kan inte skylla ifrån mig. Jag kan inte försvara mig. Det är alltid fråga om dig och ditt. Du är fullkomligt perverterad i din känslokyla. Studera förloppet, det är signifikativt. Du förstår inte. Nej, det gör jag inte. Men en sak begriper jag. Du jagar ämnen. Din dotters sinnessjukdom. Jävlar, vilket uppslag. Jag älskar henne, Martin. Du älskar. I din tomhet ryms inga känslor och du saknar vanlig anständighet, David. Du vet hur allt ska uttryckas. Du har de rätta orden för varje ögonblick. Det finns bara en företeelse som du inte har en aning om. Livet självt. Du är feg och slapp. Men på en punkt är du nästan genial. Bortförklaringar och ursäkter. Vad vill du att jag ska göra? Skriv din bok. Den kanske ger dig det som du längtar efter mest av allt. Ett genombrott som diktare. Då har du ju inte offrat din dotter förgäves. Men du, jag kan, jag skulle. Nej, nej, nej. Säg vad jag tänkte säga. Du har ju en gud som du kritiserar i dina romaner. Jag kan tala om för dig att din tro och din tvivel är mycket lite övertygande. Det mest ögonenfallande är din ohyggliga uppfinningsrikedom. Jag tror inte att jag vet. Varför fortsätter du då? Varför tar du inte för mig någonting anständigt? Vad skulle jag göra? Har du skrivit ett enda sant ord under ditt författarliv, va? Svara mig om du kan. Jag vet inte. Det där ser du. Det ohyggliga är att dina halvlögner är så raffinerade att de liknar sanningen. Jag försöker ju. Ja, det är möjligt. Men du når aldrig fram. Jag vet. Du är tom och skicklig. Nu försöker du fylla din tomhet med Karins utslocknande. Det enda jag inte förstår är hur du tänker blanda in Gud i det sammanhanget. Han måste bli outgrundligare än någonsin. Får jag fråga dig en sak, Martin? Varsågod. Kan du alltid kontrollera dina innersta tankar? Jag är gudskelov inte så komplicerad. Min värld är mycket enkel. Ganska klar och människoliknande. Trots det har jag ofta önskat att Karin skulle dö. Absolut inte. Det ska vara du som kommer på en sån idé. Kan du svära på att du aldrig tänkt en tanke? Det var annars rätt logiskt. Du vet att hennes fall är hopplöst. Och du vet av övertygelse att det inte finns någon mening i ett lidande.
I så fall kan hon lika gärna vara död. Du är grotesk. Det beror på vilken synpunkt man anlägger. Jag älskar henne. Jag är maktlös. Jag kan ju bara stå bredvid och se på hur hon förvandlas till ett stackars pinat djur. Jag ska berätta något för dig. Där nere i Schweiz bestämde jag mig för att begå självmord. Jag hade en liten bil, satt ut i stup. I största lugn gav mig väg. På eftermiddag, dalen låg redan i mörker. Jag var tom, utan skräck, ånger eller förväntan. Så gav jag mig av mot stupet, trampade gasen i botten och fick motorstopp. Tvärstopp. Växeln bromsade, förstår du. Bilen hasade en meter lösa grus och blev hängande på kanten med framhjulen utanför. Jag kladdade mig ur, böjde själva hela kroppen. Jag var tvungen att sätta mig till bergväggen på andra sidan vägen. Där satt jag och gäspade flera timmar av andnöd. Varför berättar du det här? Jag ville tala om för dig att jag inte längre har några fasader att bevaka. Sanningen innebär inga katastrofer. Men det här har inte med Karin att göra. Jag tror det. Det förstår jag inte. Ur min tomhet föddes någonting som jag är svårt att röra vid. Kallar vi namn. En kärlek. Till Karin. Och Minos. Och dig. En dag kanske jag berätta för dig. Jag vågar inte göra det nu. Men om. Jag menar om det nu är som jag hoppas. Jag vill lämna saken tills vidare. Nu kommer det regna. Nej då. Nu kommer regnet. Karin? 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 Thank you.
Karin. Karin, är det du? Karin. Karin. Det är jag, Karin. Så går vi hem. Du måste hjälpa mig. Hur ska jag hjälpa dig? Du måste hjälpa mig. Jag är så törstig. Ska jag hämta vatten åt dig? Vad är klockan? 5, tror jag.
Jag har varit hemskt sjuk, men det känns bättre nu. Stackars Minus. Karin, lilla älskade. Jag vill tala med pappa ensam. Men kan vi inte gå hem först? Jag måste tala med honom innan det börjar igen. Karin, lilla älskade. Var snäll nu. Jag går till gården och ringer efter ambulans. Du vet vad min medicinväska står. Spring och hämta den, är du snäll, för jag måste ge henne en spruta om en stund. Pappa. Ja? Nu vill jag stanna kvar på sjukhuset. Jag vill inte ha fler behandlingar. Tror du jag kan slippa det om du säger till ordentligt? Jag vet inte. Man kan inte leva i två världar. Man måste välja. Folk kan inte gå från den ena till den andra och tillbaka igen. Det får ju inte fortsätta. Vad? Hatet. Vilket hat? Jag gjorde det inte av egen vilja. Det var en röst som talade om för mig hur jag skulle göra. Den rösten sa att du skulle läsa i min dagbok. Den sa också att du skulle gå till Martin och berätta vad du hade läst. Jag har gjort värre än så. Mycket värre. Jag spjärnade mot honom. Kunde inte komma undan. Jag tvingades till det. När hände det? Nyss. Jag förstår. Försök att vara lugn, Karin. Och så rummet med de väntande. De goda ljusen som väntar på att dörren ska öppnas. Och Gud ska komma mot dem. Men så kommer rösterna. Men jag måste göra som rösterna säger åt mig. Jag kan inte reda ut alltihopa. Är det bara sjukdom alltihopa? Pappa. Det är så otäckt när man ser sin förvirring och förstår den. Jag vill be dem förlåtelse, Karin. Jag har alltid haft dåligt samvete gentemot dig, så jag förhärdat mig och vänt mig bort. När jag tänker på allt det liv som jag offrat för min så kallade konst, så kväljer det mig. När mamma dog hade jag mitt stora genombrott. Det betydde mera för mig än hennes död. Jag gladde mig hemligt och ändå älskade din mor på mitt förvirrade själviska vis. Och när jag blev sjuk så reste du till Schweiz. Jag kunde inte uthärda att du där efter mammas sjukdom. Jag flydde hals över huvud. Jag måste bli färdig med min roman. Blir den bra då? Ser du, Karin? Man drar en magisk cirkel omkring sig. Och stänger ut allt som inte passar ihop med ens hemliga läkar. Varje gång livet slår sönder cirkeln blir läkarna små och grå och löjeväckande. Då drar man genast en ny cirkel, bygger nya skydd.
Stackars lilla pappa. Ja, visst. Stackars lilla pappa som är tvungen att leva i verkligheten. Vi ska gå hem. Jag måste packa. När kommer ambulansen? Om en timme ungefär. Jag ska bara byta och packa. Tack, jag klarar mig själv. Ljuset är så starkt. Pappa, du måste läsa latinet med Minus. Jag hade tänkt. Nu får vi inte glömma att ta med nycklarna till stan. Portvakten håller semester. Ska du inte resa ut igen? Nej, hörru du, jag stannar. Det blir bättre så. Tänk, nu fick vi inte plocka svamp. Martin hjälper mig att packa, jag är så trött. Ja, visst, det är klart. Minus! Kom så får vi talas vid. Minus! Men kom då, Minus. Skjortorna är tvättade men inte strukna. Ja, visst. Då får jag väl ta den här då. Det finns skjortor i stan förresten. Hjälp mig att få igen väskan. Skorna. Jag kan lämna dem här. Kan du ta dem på och lämna dem där istället då? Ja, de ska till skomakaren, de här. Har du en huvudvärkstablett? Jag tyckte jag ställde bruna väskan här någonstans. Nej, du ställde den i köket. Ja, visst ja. Det gjorde jag, visst ja. Har du sett Karin? Nej. Jag skyndade mig så mycket jag kunde, men det var inte lätt. Det är så många som vill hindra mig. Jag förstår. Ja, jag förstår. Ja, det är bra. Ja, jag förstår. Ja, jag förstår. Jag vet att det inte är så långt kvar. Och det är så lugnt att veta.
Men vår väntan har ju varit en glädje. Martin, gå stilla. Ja, ja. De säger att han kommer vilket ögonblick som helst. Karin. Och att vi måste vara beredda. Karin, ja. Vi skulle resa till stan. Har du glömt det? Ja, men jag kan väl inte åka nu, förstår du. Du misstar dig, Karin. Det händer ingenting där innanför. Karin, det kommer ingen gud genom dörren. De säger att han kommer vilket ögonblick som helst. Då måste jag vara här, förstår du? Karin, lilla, det är inte så. Måste du tala så högt? Om du inte kan tiga så är det bättre att du går. Karin, lilla, kom nu med mig. Men varför ska du förstöra? Ge dig iväg och låt mig vara ensam den här stunden. Martin, käraste. Förlåt mig att jag var elak nyss. Men kan inte du falla på knä också? Och knäppa händerna här bredvid mig? Det ser så konstigt och demonstrativt ut att du sitter där på stolen. Jag vet att du inte tror. Men för min skull, Martin. Karin, älskade. Dörren öppnades. Guden som kom ut var en spindel. Han kom fram mot mig och jag såg hans ansikte. Ett hemskt stelt ansikte. Han klättrade upp på mig och försökte tränga in i mig. Men jag värjde mig.
Hela tiden såg jag hans ögon. De var kalla och lugna. Han inte kunde tränga in i mig. Klätt henne upp på mitt bröst. På mitt ansikte och vidare upp för väggen. Jag har sett Gud. Vänta nu vid bryggan. Satte ner i vraket och höll fast i Karin. Så sprack verkligheten. Förstår du vad jag menar? Jag förstår. Verkligheten sprack. Och jag ramlade ur. Det är som i drömmen. Allting kan hända, pappa. Allting. Jag vet. Jag kan inte leva i det här nya, pappa. Jo, du kan. Men du måste ha någonting att hålla dig till. Vad skulle det vara? En gud
Ge mig ett bevis på Gud. Du kan inte. Jo, jag kan. Men du måste höra noga på vad jag säger, Minus. Ja, jag behöver lyssna. Jag kan bara ge dig en antydan om min egen förhoppning. Till vetskapen om att kärleken existerar som något verkligt i människornas värld. Det är förstås en särskild sorts kärlek till dig. All slags kärlek, Minus. Den högsta och den lägsta. Den löjligaste och den skönaste. Alla slag av kärlek. Längtan efter kärlek. Längtan och förnekelse. Misstro och förtröstan. Så kärleken skulle alltså vara beviset? Jag vet inte om kärleken bevisar Guds existens eller om kärleken är Gud själv. För dig är kärleken och Gud samma sak. Jag vilar min tomhet och min smutsiga hopplöshet i den tanken. Säg mer, pappa. Plötsligt förvandlas tomheten i rikedom. Hopplösheten till liv. Det är som en benådning, Minus. Från dödsstraff. Pappa, ja. Om det som du säger så skulle Karin vara omgiven av Gud eftersom vi älskar henne. Ja. Kan det hjälpa henne? Jag tror det. Pappa, blir du ledsen om jag springer ett tag? Spring du. Jag lagar middag så länge. Vi ses om en timme.